Vångavallen. Se hur de hanterar. De kommer vara ganska kompakt för att kunna göra lite mål. Får de chansen direkt här. Tidig möjlighet för Sissoko. Och här då. Oh, jösses. Ta hjälp av Andersson och Daini. Fin stickare nu mot Johansson. Och här kan det bli 1-0. Ja, det är ett snyggt, väl iscensatt anfall. Och det är Erik Andersson som gör målet. 1-0 för Trelleborg. Bergen gav sig inte. Väldigt aggressiv i det ögonblicket. Här kommer den där långa bollen mot Safiu som får med sig den. Och nu kan det bli ytterligare ett här. Och Safiu rundar målvakten och skjuter in bollen med vänster. Wow! Ja, det är ett klassmål. Och en liten uppvisning här från Fatawu Safiu som vi har varnat för. De där bollarna från att gå fram, än så länge i alla fall. Kort variant här. Kerfala, Sissoko mot Hampus Nilsson. Väl placerat av Sissoko. Inget misstag från... Nu kommer det här läget igen och nu är det öppna spel här i Dalkurds försvaret. Det här kan Trelleborg utnyttja. Ja visst! Det var match att titta på. Väldigt underhållande. Bra tempo. Och ganska många målchanser. Där kommer ytterligare en med sträckt vrist. Oj då, här är det nu straff för sin ledning här. Och Safiu kan få göra sitt andra mål i matchen om han träffar rätt. Ja, det där är kyligt. Det där är en extremt kylig straff. När han nummer 10, alltså Igbaruma i Dalkurd. Safiu då. Ska han göra ytterligare ett här? Ja, han rullar in sitt tredje mål i matchen. Det är ju inte klokt. Och det är återigen en sån där omställning. Ett Trelleborg som ja, gör så här gång efter annan. Och vad är det nu då? Är det rött på det där? Ja, det är det. Daradic plockar upp det röda kortet. Det finns ingen... ände på eländet här för Dalkurd och det är Stuffe just som får lämna planen här. Och rullar bollen väldigt snyggt här för Andersson. Nu är det läge för ytterligare mål. För Trelleborg i den sjätte matchminuten redan. Johansson. Och så Birkic. Han skjuter därifrån och det är ett bra skott. Nu då Andersson. Och här kommer Björken nästan i läge och Birkic istället då. Duellt med några byten. Ja, vart tar den bollen vägen då? Går som en flipperkula där inne. Och pang! Inåt skruvad. Och Daradic stoppar pipan i munnen och blåser av det här. Det är en...